Kära publik, välkomna till Dramaten. Dear Jenny Monroe, welcome to our theater. Det här är en väldigt, väldigt kär tradition som vi har här. Nämligen att vi upplåter plats och ägnar oss med hela vårt hjärta och hela vår verksamhet till årets Nobelpristagare i litteratur. Och i år är det då Alice Munro. Och vi har den stora äran att ikväll få ha med oss hennes dotter Jenny Munro. Och hon har lovat att vara med oss med vår kära ensemble och särskilt inbjudna prominenta gäster och framföra delar av Alice Munros verk. Så jag säger med detta, låt oss sätta igång. Let's do it, Jenny! Thank you. When I was young, there seemed to be never a childbirth or a burst appendix or any other drastic physical event that did not occur simultaneously with a snowstorm. The roads would be closed, there was no question of digging out a car anyway, and some horses had to be hitched up to make their way into town to the hospital. It was just lucky that there were horses still around. In the normal course of events, they would have been given up, but the war and gas rationing had changed all that, at least for the time being. When the pain in my side struck, therefore, it had to do so at about 11 o'clock at night, and a blizzard had to be blowing, and since we were not stabling any horses at the moment, the neighbor's team had to be brought into action to take me to the hospital. A trip of no more than a mile and a half, but an adventure all the same. The doctor was waiting, and to nobody's surprise, he prepared to take out my appendix. Did more appendixes have to be taken out then? I know it still happens, and it is necessary. I even know of somebody who died because it did not happen soon enough. But as I remember, it was the kind of rite that quite a few people my age had to undergo. Not in large numbers by any means, but not all that unexpectedly, and perhaps not all that unhappily, because it meant a holiday from school, and it gave you some kind of status, set you apart briefly as one touched by the wing of mortality, all at a time in your life when that could be gratifying. När jag var ung förekom det nästan aldrig en barnafödsel eller en brusten blindtarm eller någon annan drastisk händelse utan att det samtidigt var snöstorm. Vägarna var då avstängda. Det var aldrig tal om att gräva fram någon bil och man fick spänna för ett par hästar för att ta sig in till stan och sjukhuset. Det var tur att det fortfarande fanns hästar kvar. Under normala omständigheter skulle man ha slutat hålla sig med häst. Men kriget och bensinransoneringen hade förändrat allt. Åtminstone för en viss period. När jag därför fick ont i sidan var klockan naturligtvis 11 på kvällen en oväders afton. Och eftersom vi inte hade några hästar i stallet just då fick vi kalla på hjälp från grannarna och använda deras hästar för att forsla mig till sjukhuset. En tur som inte var längre än 3 kilometer, men trots det ett äventyr. Doktorn väntade och ingen blev förvånad när han gjorde sig beredd att operera bort min blindtarm. Var det fler blindtarmar som behövde opereras bort på den tiden? Jag vet att det fortfarande händer. Och då är det nödvändigt. Jag känner till och med någon som dog för att det inte gjordes snabbt nog. Men som jag minns var det ett slags rit som ganska många unga människor måste genomgå. Inte på något sätt de flesta, men när det skedde var det knappast oväntat och kanske inte alls ovälkommet. För det innebar att man slapp gå i skolan.
samtidigt som det gav viss status. Man tillhörde ett kort tag de som fått känna dödens vinge nudda vid sig. Och det vid en tid i livet när det kunde vara ganska angenämt. Därför låg jag i några dagar befriad från blindtarmen och tittade ut genom ett sjukhusfönster på snön som på ett dystert sätt dalade ner mellan vintergröna träd. Det föll mig nog inte in att undra hur min far skulle betala för denna hedersbevisning. Jag tror att han sålde en bit skog som han behållit när han gjorde sig av med faderns gård. Han hade säkert hoppats på att använda den till pälsjakt eller sockerodling. Eller kanske hade han känt en outtalad nostalgi. Sen återvände jag till skolan och njöt av att slippa gymnastik längre än nödvändigt. Och en lördagsmorgon, när mamma och jag var ensamma i köket, berättade hon att min blindtarm, precis som jag trott, hade opererats bort. Men att det inte var det enda som försvunnit. Doktorn hade tyckt att det var lika bra att ta blindtarmen när han ändå höll på. Men det som bekymrat honom var en svulst. En svulst, stor som ett kalkonägg, sa mamma. Men oroa dig inte, sa hon. Det är över nu. Tanken på cancer fanns aldrig i mitt huvud. Hon nämnde aldrig något om det. Jag tror inte att man skulle ha kunnat göra en sån upptäckt idag utan att fråga sig huruvida det var eller inte var cancer. Malignt eller godartat? Vi skulle genast vilja veta. Enda förklaringen till att vi inte talade om saken var att det måste ha funnits ett tabu runt ordet cancer. På samma sätt som det var tabu att nämna sex. Till och med värre. Sex var motbjudande. Men det måste ha funnits något förmildrande där. Det visste vi faktiskt att det gjorde. Även om våra mödrar inte var medvetna om det. Medan ordet cancer fick en att tänka på någon mörk, ruttnande, illaluktande varelse som man helst ville sparka undan. Så jag frågade inte och fick inte veta och kan bara anta att svulsten var godartad eller högst skickligt bortopererad. För här är jag idag. Och så föga tänker jag på det att jag livet igenom automatiskt sagt eller skrivit bara blindtarmen. När jag anmodats att tala om vilka operationer jag genomgått. Hej. Jag vet inte hur man gör riktigt det här. Jag tror jag ska presentera mig. Andres Locko heter jag. Tänkte bara först säga. Jenny... I'm awfully sorry. May I be the first to apologize, just because I think everything is going to be in Swedish, and you're going to be bored out of your skull. I'm sorry about that. But you got an amazing jacket. Can we have just a little round of applause? Because it's absolutely fabulous. I think it's great. I hope it's Canadian. Good. Jag är inte så van att göra sånt här. Jag blir lite babblig och nervös. Men notera gärna att jag väldigt modernt har mina anteckningar i min mobil. Jag tror att jag tittar på de här personerna här bakom oss också och känner att folk, några här är betydligt mer kompetenta. Jag tror några här bakom mig är betydligt mer kompetenta i att liksom rent litterärt analysera Alice Munros texter. Jag är nog här för att bara prata väldigt kort om en ohyggligt personlig upplevelse som är helt baserad kring Alice Munros författarskap. Och inte bara det, utan ännu mer kring novellen som
någonting som faktiskt räddade mitt liv. Jag låter som en sån här self-help-bok, men för ett antal år sedan så bodde jag i London och hamnade i trauma. Alltså ett riktigt, en sån total jäkla livskris. En väldigt oönskad separation. Och som kulturkritiker, vilket är vad jag är, och skriver om musik och skriver om litteratur och om politik, så var jag inkapabel under en lång tid att ta in information. När man hamnar liksom i en riktig svacka, i ett hål, så lärde jag mig, och det har säkert flera av er upplevt, att man, närminnet sviker, det blir väldigt svårt att ta in, man sätter sig inte ner helt soft en tisdagkväll och ser en gammal film på TV. Man orkar inte ta in informationen. Och det som räddade mig ur detta, jag var liksom inte kapabel att lyssna på musik med texter, för att texterna handlade ju bara om mig hela vägen, det var skitjobbigt. Romaner tog alldeles för lång tid, fanns inte en chans. Och att se en film, nej, jag kunde se lite sport, jag hatar sport. Men jag var liksom, det var något som figurerade i en realtid. Och någon, en kompis, satte en av Alice novellsamlingar i handen på mig, läs den här. Den är så fantastisk. Och novellerna blev någonting som också blev en kommunikation, eftersom det här handlade väldigt mycket om en separation. Så blev novellerna någonting som var en kvinnlig röst. Alla mina manliga vänner tyckte att vi går ut och super bort det här. Vi går ut och jagar vildsvin. Väldigt mycket sånt där. Och jag var så här, nej men det hjälper inte. Jag mår pissigt. Förlåt, men jag mår jättedåligt. Men jag orkade inte göra någonting annat än att läsa viss poesi, men framförallt noveller. Och av kvinnliga författare, för jag fick en kvinnlig röst istället för mina polare, helt enkelt. Och det var så fruktansvärt riktigt. Och just Alice Munros romaner som handlar om, de utspelar sig så fruktansvärt ofta i ett vägskäl av livet. Det är någonting som är så häftigt med novellen, att den komprimerar berättelsen till jag menar, det måste ju hända någonting även i en novell. Och det som händer i den är väldigt ofta ett litet hörn. En helt vanlig onsdag eftermiddag på jobbet. Eller på after work-ölen. Eller vad det är. Så träffar du den personen. Eller någon säger så här och någon gör så. Och jag vet inte. Det gav mig ett sånt ohyggligt hopp. Det var ett alldeles månader som romaner, förlåt, noveller. Det var liksom, blev mitt viktigaste plåster i 3 års tid. Så att när hon fick Nobelpriset, jag började tjura, jag blev så glad. För jag tyckte det var helt, ja, hon är ju, för att avsluta det hela, hon är ju bäst. Bara så. Tack snälla. Ni som har läst Alice Munro och ni som tänker göra det ska veta att hon skriver ibland så lätt att man riskerar att missa kompliciteten, komplikationerna i hennes noveller. Hon är ju en mästare i genren och speglar faktiskt ett vardagligt men mycket särpräglat universum. Och som författare är jag förstås upptagen av frågan: hur gör hon? Jag har valt ett kort avsnitt ur 3 noveller som vi ska få höra ett stycke ur var. Från samlingen Nära hem. Och den första heter Kalkonsäsongen. Och jag ger den min privata rubrik bakgrund. Munros pappa hade ju en farm, en djurfarm. Novellen berättas av ett jag, en flicka på 14, och arbetet på kalkonfabriken är hennes första juljobb. Första lagret är en realistisk beskrivning av konsten att ta ur döda kalkoner.
något som kanske inte så många av oss känner till, men det lär vi oss. Andra skiktet eller lagret är beskrivningen av ett arbetskollektiv. Chefen, hans unge son, Gladys som är chefens syster och så ett gäng enkla kvinnor, hårt inskrivna i ett patriarkalt tänkande, hunsade av sina fäder och bortgifta med män de inte skulle ha velat ha. Tiden är slutet av 40-talet, samtalstonen är råbarkad och full av det som är förbjudet, alltså sexualia. Huvudpersonen är Herb, en stadig och omdömesgill arbetsledare som snacket kretsar kring. Flickorna tror att Gladys är kär i honom. Och Gladys är lite äldre, lite udda och objekt för deras hån. Men den 14-åriga flickan, hon uppskattar Herb som lär henne jobbet. Det gör han ganska rått och med sexuella anspelningar om kalkontestiklar och med mera som finns inne i kalkoner. Men han är schysst. Väldigt länge händer inte så mycket. Igångsättaren är en tillfällighetsanställd som heter Brian. En ung man besatt av sin egen skrytiga manlighet. Som han testar på alla flickorna som bor hemma hos Herb. Dramatiken inleds av ett våldsamt uppträde då chefen kör bort Brian och ropar att han är pervers. Under ytan ligger ett oväntat sexuellt drama mellan Herb och Brian. Herb visar inte upp några känslor när Brian får sparken och inget förändras egentligen utom i jagets huvud. I fantasierna kring detta drama. Saker och ting är inte som de ser ut att vara. En höjdpunkt är faktiskt ett par meningar om hur vackra de frostiga granarna är. Skönheten leder mot ett mycket större sammanhang. Hur det förhåller sig egentligen får vi nog inte veta, men vi får en ömsint och odramatisk och därför dramatisk bild av sexualitetens stora mysterier. Kalkonsäsongen ger en mycket skarpögd bild av kön, makt, historia och skildrar med mycket små medel en ung flickas upptäckt av världen. När jag var 14 fick jag arbete på kalkonfarmen över julsäsongen. Jag var fortfarande för ung för att få arbete i en affär eller som servitris på deltid. Jag var också för nervös. Jag var kalkonurtagare. De andra som arbetade på kalkonfarmen var Lily och Marjorie och Gladys som också var urtagare. Irene och Henry som var plockare. Herb Abbott, förmannen som övervakade hela operationen och som ryckte in där det behövdes. Morgan Elliott var ägare och chef. Han och hans son Morgie stod för avlivandet. Morgie kände jag från skolan. Jag tyckte att han var dum och föraktlig och tyckte att det var obehagligt att behöva betrakta honom i en ny och förmodligen överlägsen skepnad som chefens son. Men hans far behandlade honom så hårdhänt, gastade och svor åt honom att han inte verkade vara för mer än den lägsta av arbetarna. Den andra som var släkt med chefen var Gladys. Hon var hans syster och i hennes fall tycktes det föreligga något av en privilegierad ställning. Hon arbetade långsamt och gick hem om hon inte kände sig i form. Och hon var inte vänlig mot Lily och Marjorie, vilket hon däremot var lite grann mot mig. Hon hade kommit tillbaka för att bo hos Morgan och hans familj efter att ha arbetat i många år i Toronto på en bank. Det här var inte den sortens arbete som hon var van vid. När Lily och Marjorie pratade om henne då hon inte var där, sa hon att hon hade haft ett nervsammanbrott.
De sa att Morgan tvingade henne att arbeta på kalkonfarmen för att betala för mat och husrum. De sa också, utan att bekymra sig om motsägelsen, att hon hade tagit jobbet för att hon var ute efter en man. Och att den mannen var Herb Abbott. Det enda som jag kunde se när jag slöt ögonen de första kvällarna efter det att jag hade börjat arbeta där var kalkoner. Jag såg dem hänga upp och ner, plockade och stelnade, bleka och kalla med slappa huvuden och halsar. Ögon och näsborrar tilltäppta av stelnat mörkt blod. De kvarsittande resterna av fjädrar, mörka och blodiga de också, tycktes bilda en krona. Jag såg dem inte med äckel, utan med en känsla av ändlöst arbete som låg framför mig. Hur gör Monroe så här? Hon berättar sannoliken inte allt på en gång, eller i ordning. Nästa novell heter Utbrott och min privata rubrik är Monroe i thrillerbranschen, eller småstaden. Första meningen berättar om två som är döda. Sen följer en analys av en småstad där allt tycks vara en evig upprepning. Alla upprepar för varandra vad man redan vet när man möts. Annat kunde bli upprörande. Ett gift par beskrivs. Kvinnan Peg med två söner ur ett tidigare äktenskap. Mannen Robert, som är alltså hennes nya make. De blir ombedda att överlämna en korg ägg till sina nya grannar. Av försäljaren. Grannarna har de träffat bara en gång. Ett medelålders högst vanligt par. Men när Peg kommer på morgonen så öppnar de inte. Ytterdörren är olåst. Ingen svarar när hon ropar. Hon går upp för trappan och hittar dem döda. Hon återvänder ner för trappan och kör till polisstationen. Och sen kör hon till affären där hon är expedit. Hon berättar inte vad som har hänt för sin kollega utan bär sig åt precis som vanligt. Snart surrar hela stan av rykten. Ett bestialiskt mord, eller möjligen ett självmord, har ägt rum. Robert vet genom polisen att det var hans hustru Peg som hittade dem. Men hon säger inget till honom heller, bara att det var ett självmord och att mannen sköt hustrun och sen sig själv och att den döde mannens ena ben av rekylen hamnat utanför sovrummet. Hon beter sig precis som vanligt i affären. Inför Robert, inför de två sönerna som gör sig många fantasier. Men Robert lägger märke till att Pegs kappfåll är nedsölad av blod. Varför är den det? Novellen skapar en monstruös känsla av obehag just eftersom Peg bär sig åt precis som vanligt. Ingen upprördhet. Triviala kommentarer från hennes sida om triviala ting. Och genom Pegs rationalitet, hennes totala lågmäldhet och vardaglighet, hela hennes blanka yta, börjar hon själv för läsaren te sig helt monstruös. Nu ska jag inte berätta upplösningen utan bara säga att Monroe ger ett kusligt porträtt av en kollektiv och hårt instängd mentalitet. Ett porträtt av mekanismerna som gör att vi alla helst bekräftar varandra. Skvallret har gestalt, ryktets framfart i staden beskrivs. Gatan utanför de dödas hus blir igenproppad av bilar. Och det visar sig att Peg inte har talat sanning. Det hon har sett är i själva verket ohyggligt. Det förklarar blodet på hennes kappa. Varför beter hon sig som hon gör? Ja, det antyds bara i ett par korta meningar om våldet i hennes tidigare äktenskap. Monroe
ger en gåta till oss. Och novellen är en thriller som i själva verket är en antithriller och gastkramande genomförd. De två personerna som dog var några och 60. De var båda långa och välbyggda och en aning överviktiga. Han var gråhårig och hade ett fyrkantigt, ganska platt ansikte. En bred näsa förtog intrycket av perfekt värdighet och stil. Hennes hår var blont, en silverskimrande blondhet som man inte längre betraktar som konstgjord, trots att man vet att den inte är naturlig. Därför att så många kvinnor i den åldern lägger sig till med den. På annandag jul, när de hälsade på hos Peg och Robert, hade hon en ljusgrå klänning med smala glänsande ränder, grå strumpor och grå skor. Hon drack gin och tonic. Han hade bruna byxor och en krämfärgad tröja och drack whisky utspädd med vatten. De hade nyligen kommit tillbaka från sin semester i Mexiko. Han hade prövat på drakflygning. Hon hade inte velat. De hade åkt till ett ställe på Yucatanhalvön. Det såg ut som en brunn där jungfrur lär ha blivit nedkastade i förhoppning om goda skördar. Fast det är egentligen bara en idé från 1800-talet, sa hon. Det är typiskt för 1800-talet att vara så besatt av jungfrulighet. Sanningen är antagligen att de bara slängde ner folk utan åtskillnad. Flickor eller män eller gamla människor eller vem som helst som de råkade få tag i. Att inte vara oskuld var med andra ord ingen säkerhetsgaranti. I den tredje novellen jag har valt, novellen Annorlunda, är vi djupt inne i Monroe-landet. Min privata rubrik blir detaljerna, myllret. Det är en komplicerad och lång berättelse. Vi ska konfronteras med minst fyra äktenskap och otaliga skilsmässor. Och Monroe börjar liksom i fel ända innan vi vet någonting, så att läsaren förvirras, måste läsa om, lägga ihop och komma ihåg. Vad är det egentligen hon gör? Berättaren heter Georgia, en medelålders kvinna med minnen från hippieåren. Kanske handlar det om kvinnlig vänskap med Maya, en märklig kvinna, utlevande, amoralisk och djupt inne i egna excentriska fantasivärldar. Och Maya lägger naturligtvis beslag på en man som Georgia har en utomäktenskaplig förbindelse med, varvid vänskapen tack vare Georgias fasta beslut upphör. Hon själv påbörjar skilsmässan från den man som hon då var gift med. Kanske handlar novellen om frågan, vad är kärlek? Vad gör män och kvinnor mot varandra? Hur kan vi veta vilka vi själva är och egentligen? Novellen är fullmatad, kanske för lång, avigt berättad och med oavbrutna utvikningar. Georgia besöker på nuplanet Raymond, som en gång har varit gift med Maya och utan att veta om det har bedragits av henne många gånger. Gloria vet det, eller Georgia vet det. Och jag kan inte ens ge en aning om novellens vindlingar, utvikningar och myller av detaljer. Fast jag här skulle vilja säga väldigt mycket. Jag tar hjälp av en person som hade en lång författarrelation till Monroe. Hennes kanadensiska kollega och stora beundrare Richard Ford skrev nyss i Dagens Nyheter så här. Jag klarade aldrig av att läsa hennes noveller från början till slut i en sittning. Jag kunde inte komma ihåg hela novellen. Jag fann det nästan intill omöjligt att berätta för andra vad en Monroe-novell egentligen handlade om. Men det var som om något förborgat låg i hennes meningar. Novellerna är inte slimmade eller ekonomiska.
De brinner inte alltid med en hård, ädelstensliknande och lite konstlad Hemingways låga. En sen. Stor litteratur, skriver Ford. Och jag kan inte komma på någon skrivkonst som är större än Alice Munros. Stor litteratur fungerar alltid som en porlande källa för oss. Är frikostig med sina gåvor. Förnyar oss och skänker oss mer liv att leva. Skrev Ford, och jag håller med till 100% och citerar honom, för han säger det bättre. Och jag väljer också novellen Annorlunda för att den börjar så härligt. Lite självironiskt kanske, om Munros eget sätt att skriva, de tusen detaljerna. Georgia har nämligen gått på skrivarkurs och fått veta vad som är fel. Och sen låter Munro henne, eller sig själv, göra alla fel som en författare inte bör begå. Och det blir annorlunda och fullkomligt lysande. Georgia gick på skrivarkurs en gång i tiden. Och det som handledaren sa var: för många saker som pågår samtidigt. För många personer också. Tänk efter, sa han till henne. Vad är det som är det viktiga? Vad vill du att vi ska koncentrera oss på? Tänk efter. Till slut skrev hon en berättelse som handlade om när hennes morfar nackade kycklingar. Och den verkade handledaren riktigt nöjd med. Själv tyckte Georgia att den inte var riktigt ärlig. Hon gjorde upp en lång lista på allt det som hon inte hade tagit med och lämnade in den som ett tillägg till berättelsen. Handledaren sa att hon väntade sig för mycket, både av sig själv och av själva processen, och att hon höll på att ta knäcken på honom. Kursen var inte helt bortkastad, därför att det slutade med att Georgia och handledaren flyttade ihop. De bor fortfarande ihop på en bondgård i Ontario. De säljer hallon och driver ett litet förlag. När Georgia har råd reser hon till Vancouver för att hälsa på sina söner. Den här höstlördagen har hon tagit färjan över till Victoria, där hon tidigare bott. Det här var en impulshandling och hon litar inte riktigt på impulsen. Och när hon mitt på eftermiddagen går längs uppfarten till det ståtliga stenhus där hon så ofta hälsat på Maja, har hon redan hunnit ångra sig flera gånger. Hörs det? Ja, gör det. Jag är jätteglad att ha fått äran att få välja en text ur Alice böcker. Det var inte helt lätt. För jag började känna mig påkommen. Det kändes som att vad jag än valde så skulle det handla om mig alldeles för mycket. Och det visar på något sätt också hur hon kryper in under skinnet på en. Jag har valt en berättelse ur en novellsamling som heter Vänskap, kärlek och hat. Novellen heter Nässlor. Jag har valt den för att kanske belysa för att alltså hon är så speciell, och hennes plats i tiden och hur hon iakttog hela den feministiska rörelsen och hur den arbetade sig ut i samhället utifrån universiteten och teorierna, och hur den sipprade in i familjer, i förstäder, i småstäder, överallt. Och den här novellen som jag valt visar lite på det. Och speciellt då under 60- och 70-talet, då jag föddes och min mamma var ensamstående. Och jag tänker på generationer innan den, min farmor på 30-talet som också var ensamstående. Och hur kvinnor har kämpat för att
komma ut. Och hon satt där på kanten och tittade hur de plötsligt började ta sig ur hemmen, flyga ut. I den här novellen så finns det några frågor. Är uppoffringen att lämna sin familj värd den konstnärliga friheten? Och så skillnaden på att välja att vara ensam eller att till slut bli ensam. Den börjar med att en medelålders kvinna har flyttat till Ontario efter sin skilsmässa. Novellen börjar inte så, men stycket som jag har valt. Det är så många nivåer. Det är verkligen en berättelse i berättelsen som de tidigare talarna påpekat. Okej, Marie kan börja. Nu hade vi båda brutit upp från Vancouver. Men Sunny hade flyttat med man och barn och möbler på normalt sätt. Och av det vanliga skälet. Hennes man hade fått ett nytt jobb. Och jag hade flyttat av det nymodiga skäl som var mäkta populärt i vissa kretsar. Om än bara ett kort tag. Jag hade lämnat mitt man och mitt hem och allt det vi skaffat under äktenskapet. Ja, utom förstås barnen som skulle delas upp. I hopp om att börja leva ett liv utan hyckleri eller försakelser eller skamkänslor. Jag bodde nu på andra våningen i ett hus i Toronto. De som bodde där nere, ägarna till huset, hade kommit från Trinidad drygt 10 år tidigare. Kvarterets gamla tegelhus med sina verandor och höga smala fönster. Före detta hem för metodister och presbyteranier som hette Henderson och Grisham och McAllister var numera fyllda med människor som hade brun eller olivfärgad hy. Som talade engelska på ett sätt som var främmande för mig, om de överhuvudtaget talade. Och som vid alla tider på dygnet fyllde luften med ångorna från sin sötkryddiga matlagning. Jag var nöjd med situationen. Det kändes som om jag hade åstadkommit en verklig förändring och gjort en lång och nödvändig resa från äktenskapets hus. Men att mina döttrar, som var 10 och 12 år gamla, att de skulle känna likadant var att kräva för mycket. Jag hade lämnat Vancouver på våren. Och de kom till mig i början av sommarlovet för att enligt planerna stanna hela 2 månader. De tyckte att lukterna på gatan var vämjeliga och oväsendet skrämmande. Det var varmt och de kunde inte sova trots fläkten jag hade köpt. Vi var tvungna att ha fönstren öppna och trädgårdsfesterna i grannskapet varade ibland till 4 på morgonen. Utflykter till Science Center och CN Tower, till museet och till zoo, besök på svala restauranger inne på varuhusen, en båttur till Toronto Island. Ingenting kunde kompensera förlusten av kamraterna hemma. Eller förlika dem med den parodi till hem som jag kunde erbjuda. De saknade sina katter. De längtade till sina egna rum. De längtade till friheten och de lättjefulla sommarlovsdagarna hemma. De klagade inte i början. Jag hörde den äldsta säga till den yngsta: låt mamma tro att vi trivs. Annars känns det jobbigt för henne. Till slut, sammanbrott. Anklagelser, bekännelser om hur förtvivlade alla var. Och som överdrevs för att jag skulle känna mig träffad. Den yngre som skrek: varför kan du inte bara bo hemma? Och den äldre som bittert sa till henne: för att hon hatar pappa. Jag ringde min man, som ställde ungefär samma fråga och själv gav nästan samma svar. Jag ändrade biljetterna, hjälpte barnen packa och körde iväg dem till flygplatsen. Hela vägen dit så lekte vi en fånig lek som den äldre av flickorna hittat på. Man skulle välja ett nummer, 27 eller 42 eller vad som helst. Och sen skulle man titta ut genom rutan och räkna de män man såg.
När man sen kom till nummer 27 eller 42 eller vad det nu var, så skulle man gifta sig med just den mannen. När jag kom hem ensam sen samlade jag ihop resterna efter dem. En serieteckning som den yngsta hade ritat. Ett nummer av Glamour som den äldsta hade köpt. Olika smycken och kläder som de kunde använda i Toronto men inte hemma. Och så stoppade jag ner alltihop i en plastpåse, en soppåse. Och varje gång jag tänkte på dem gjorde jag ungefär samma sak. Jag stängde till om tankarna. Det fanns förtvivlan som jag kunde stå ut med, som hade med män att göra. Den förtvivlan som rörde barnen klarade jag inte. Jag fortsatte leva som jag gjort innan de kom. Jag slutade laga frukost och gick varje morgon ut och drack kaffe och åt färskt bröd i den italienska delikatessaffären. Jag var fascinerad över att vara befriad från familjelivet. Men jag såg nu någonting som jag inte förut hade lagt märke till. Nämligen ansiktsuttrycket hos de människor som varje morgon satt på barstolarna bakom fönstret. Eller vid borden utmed trottoaren. Människor som inte alls tyckte att det var fantastiskt underbart att ta sig den friheten. Utan som istället gjort det till rutin i ett liv som präglades av ensamhet. När jag kom hem sen satt jag i timmar och skrev i ett träbord under fönstren i ett före detta uterum som gjorts om till provisoriskt kök. Jag hoppades kunna tjäna mitt uppehälle som författare. Solen värmde upp det lilla rummet och eftersom jag brukade sitta i shorts klistrade låren fast sig vid stolen. Jag kände den egendomligt söta kemiska lukten av plastsandaler blandad med fotsvett. Jag gillade det. Det var lukten av min flit och, som jag hoppades, det jag åstadkom. Det jag skrev var inte bättre än det jag hade lyckats prestera i det gamla livet medan potatisen kokade och tvätten skvalpade runt i sitt automatiska kretslopp. Det blev bara mer av samma slag. Och det var inte sämre. Det var det enda man kunde säga. Hej. Hallå. Hej. Här är jag, Marie Lundström. Och Ellen Jelinek som snart ska läsa. Hela min uppväxt frågade jag mina föräldrar, var och en för sig. Varför skilde ni er? Hur hade ni det tillsammans? Var ni en gång lyckliga? Svaren jag fick kändes alltid uppdiktade. Vi gled ifrån varandra. Vi var väl båda lite skadade från barndomen. Vi började leva parallella liv. Hur långvariga förhållanden förändras, det är Alice Munros paradgren. Hon nöjer sig inte med sagor eller ytliga analyser när hon sätter ord på kärleken i en familj. Det är inte en psykologisk tolkning hon är ute efter. Med ordens hjälp letar hon efter avlägsna delar av hur det faktiskt är. Novellen är inte klar, kärleken är inte över förrän hon fångat en bit av själva livet i sin historia. I novellen Miles City, Montana, på svenska ur den här boken Nära hem, är det 60-tal och kvinnan, mannen och barnen är på bilsemester. De åker från Ontario i Kanada till USA. Och det råder en upprymd stämning i bilen ända tills matsäcken serveras. Och allt blir som det nog kan vara i ett långvarigt förhållande. En liten, liten skitsak utlöser ett jordskred.
en lavin av gammal besvikelse. Du skulle ha köpt sallad till laxmackan. Varför har du inte gjort det? En utebliven grönsak är inte ett uteblivet tuggmotstånd på smörgåsen. Det plötsligt djupt saknade salladsbladet på mackan är ett svek. Ett bevis på hur det är ställt med kärleken i den här bilen. Åh, ett triumferande tillfälle att få leva ut sitt rika missnöje. Jag hade gjort i ordning smörgåsar med jordnötssmör och marmelad åt barnen och lax och majonnäs åt oss. Men jag hade glömt sallad och Andrew blev besviken. Jag hade ingen hemma, sa jag. Kunde du inte ha köpt lite? Ja, men jag skulle behövt köpa ett helt salladshuvud bara för att få tillräckligt för våra smörgåsar och jag tyckte inte att det lönade sig. Det här var en lögn. Jag hade helt enkelt glömt salladen. De är mycket godare med sallad. Ja, jag trodde inte att det gjorde så stor skillnad. Efter en stunds tystnad sa jag. Var inte arg. Jag är inte arg. Jag tycker om sallad på mina smörgåsar. Ja, jag trodde inte att det var så viktigt. Ja, hur skulle det gå om jag struntade i att tanka bilen? Ja, det är inte samma sak. Andrew tryckte min hand och sa. Nu grälar vi inte längre. Det var mitt fel. Jag borde ha skaffat sallad. Det är inte så viktigt. Jag önskade att jag kunde få mina känslor för Andrew att stråla samman i en enda användbar och pålitlig känsla. Jag hade till och med försökt att skriva två listor. En på sånt som jag gillade hos honom och en på sånt som jag ogillade. Sånt som jag älskade och sånt som jag hatade i den sjudande kittel som vårt intima liv utgjorde. Det är precis som om jag hoppades att genom detta bevisa något. Komma till någon slags slutsats. Men jag gav upp den idén. När jag insåg att det enda den bevisade, det var vad jag redan visste. Nämligen att jag hyste våldsamt motstridiga känslor. Ibland så föreföll mig blotta ljudet av hans fotsteg tyranniskt. Munnens uttryck självbelåtet och elakt. Hans hårda, raka kroppen barriär upprättad, helt och hållet medvetet, rent av pliktmedvetet och med en obehaglig njutning i sin maskulina auktoritet mellan mig och den glädje eller sorglöshet jag möjligen skulle kunna få uppleva i mitt liv. Plötsligt, utan någon egentlig förvarning, kunde han så bli min gode vän och oumbärlig följeslagare. Jag upplevde det behagliga i hans finlämmade kropp och allvarliga idéer. Sårbarheten i hans kärlek som jag föreställde var mycket renare och uppriktigare än min. Jag kunde bli mycket rörd när han visade prov på sin oböjlighet och sin stränga känsla för det passande. Egenskaper som jag vid andra tillfällen föraktade. Jag kom att tänka på hur ödmjuk han egentligen var som tog sig på en sådan färdiggjord roll som make och far och försörjare. Och hur jag själv, jämfört med honom, faktiskt var ett monster av själviskhet i det fördolda. Inte bara i det fördolda för den delen. Jag kunde inte dölja det för honom. När våra gräl inte kunde sjunka djupare så drog vi alltid till med det som vi tyckte var de otäckaste sanningarna. Jag vet att det är något i grunden själviskt och i grunden opolitligt över dig, sa Andrew en gång. Det har jag vetat hela tiden. Jag vet också att det är därför jag blev kär i dig. Ja, sa jag och kände mig bedrövad, men självbelåten. Jag vet att det skulle gå bättre för mig utan dig. Ja, det skulle det. Du skulle vara lyckligare utan mig. Och sen, till slut, rådbråkande och luttrade, fattade vi varandras händer och skrattade. Skrattade åt de där bägge förstockade personerna, oss själva. Deras ovilja. Deras klagomål, deras rättfärdigande av sina egna handlingar. Vi hoppade bock över dem. Vi förklarade dem för lögnare. Vi drack vin till middagen eller bestämde oss för att ha en bjudning. Jag har inte sett Andrew på åratal. Jag vet inte om han fortfarande är smal, om han har blivit helt gråhårig,
om han propsar på sallad, talar sanning eller om han är fryntlig och besviken. Ellen Jelinek ur novellen. Ja, en applåd. Ur novellen Miles City Montana av Alice Munro. Ja, vem har inte suttit med två listor? Göra slut eller stanna? Och på samma vis som i den här berättelsen gett upp. Inför insikten att livet är, måste vara, motstridigt. Kärleken tyrannisk och behaglig. De otäckaste sanningarna i ett förhållande kan med tiden bli trygga ordritualer för att efter ett gräl kunna sitta och dricka vin till middagen och lite smått börja planera en fest. Vi måste lära oss själva att leva. Det står klart när vi läser Alice Munro. Berättelser om människor på väg att göra sånt som de inte visste att de hade inom sig. Små saker ofta. Små saker som ihop med andra små förskjutningar en dag har förändrat något stort. Novellen Miles City Montana slutar med orden. I baksätet satt våra två barn som litade på oss därför att de inte hade något val. Medan vi i vår tur räknade med att få förlåtelse i sinom tid. För allt som de här barnen måste uppleva och fördöma. Allt som var nonchalant, godtyckligt, slarvigt, hjärtlöst. Alla våra naturliga och säregna misstag. Alice Munro lämnar oss läsare där med ordet misstag. Ett ord, en erfarenhet vi alla kan dela. Med kvinnan som sitter här i bilen, här framme. Bredvid den man hon just nu kallar sin. När ska hon kunna sätta igång med sin verkliga uppgift? Den som hon beskriver så här. Något slags strävande efter avlägsna delar av mig själv. Att få känslan av att alla intryck och bitar fogas samman inom mig. Att inte alltid förlora just det som jag ville hålla fast vid. Om Alice Munros noveller har det sagts att man lär sig någonting man aldrig tänkt på förut. Det är sant. Lika sant är det att man äntligen får ord på det man själv tänkt och känt men inte kommit åt. Att detta dolda, till synes futtiga, inte bara gick att dela utan också kunde vara stor. Ja, kanske den största litteraturen. Tack! Dori var tvungen att byta buss två gånger. Först ta en till Kincardine, där hon väntade på den till London. Och sen fortsätta därifrån med stadsbussen ut till anstalten. Hon gav sig iväg en söndag vid 9-tiden på morgonen. Även om det inte var längre än ett 15-tal mil så fick hon vänta så länge mellan bussarna att hon inte var framme förrän ungefär klockan 2 på eftermiddagen. Men hon hade egentligen ingenting emot att sitta så länge på bussen eller i väntkuren. För i sitt dagliga arbete måste hon ständigt vara på benen. Hon var städerska på Blue Spruce Inn. Hon skurade badrum, bytte lakan, dammsög mattor och putsade speglar. Hon gillade jobbet. Det upptog till viss del hennes tankar och gjorde henne trött så att hon kunde sova om natten. Rummen var sällan särskilt stökiga, även om en del av hennes kvinnliga arbetskamrater kunde berätta hårresande historier. Dessa kvinnor var äldre än hon och tyckte alla att hon skulle jobba sig upp. De sa åt henne att utbilda sig och ta ett jobb bakom disken medan hon ännu var tillräckligt ung och snygg. Men hon var nöjd som det var. Hon ville inte bli tvungen att prata med folk. Ingen av hennes arbetskamrater visste vad som hade hänt.
Och om de visste så sa de ingenting. Hennes bild hade varit i tidningen. De hade använt den bild han tagit av henne och de tre barnen. Med den nyfödda Dimitri i famnen och med Barbara Ann och Sasha på varsin sida. Då hade hon långt, brunt, lockigt hår i den naturliga stil som han gillade. Och hon såg blyg och dämpad ut, så som han ville se henne. Sen dess hade hon blekt håret, klippt det i en spretig frisyr och gått ner en hel del i vikt. Förutom att hon bytt namn och tagit ett andra förnamn, Fleur, hade de också skaffat henne ett jobb i en stad som låg ett bra stycke från den plats där hon förut bodde. Det här var tredje gången hon gjorde resan. De första två gångerna hade han vägrat att träffa henne. Om han gjorde likadant nu skulle hon inte försöka mer. Och även om han tog emot henne skulle hon kanske inte komma tillbaka på ett tag. Hon tänkte ligga lågt. Egentligen visste hon inte riktigt vad hon skulle göra. På den första bussen kändes det hyfsat. Att bara åka och titta ut på naturen. Hon hade vuxit upp vid kusten där det fanns något som kunde kallas vår. Men här gick vintern nästan direkt över i sommar. För en månad sedan låg snön kvar och nu var det varmt nog att gå med bara armar. Det blänkte av vatten här och var på fälten och solen flödade ner genom de nakna grenarna. På den andra bussen började hon känna sig nervös. Och hon kunde inte låta bli undra om några av kvinnorna omkring henne kanske var på väg till samma plats. Det var ensamma kvinnor, för det mesta klädda med viss omsorg. Kanske för att det skulle se ut som om de var på väg till kyrkan. Det verkade som om de äldre var medlemmar av någon sträng gammaldags kyrka där man var tvungen att ha kjol och strumpor och hatt av något slag. Medan de yngre kanske tillhörde en livligare församling där man fick ha byxdress, färggranna sjalar, örhängen och fluffig frisyr. Dori passade inte in i någon av dessa kategorier. Sedan hon började arbeta 1,5 år tidigare hade hon inte köpt ett enda nytt klädesplagg. Hon hade uniform på jobbet, annars jeans. Hon hade vant sig av med smink eftersom han inte hade tillåtit det. Och nu när hon kunde måla sig så brydde hon sig inte om det. Den spretiga ljusa frisyren passade inte hennes magra nakna ansikte. Men det spelade ingen roll. På den tredje bussen satte hon sig vid ett fönster och försökte hålla sig lugn genom att läsa skyltar. Både reklam och vägskyltar. Hon hade börjat med ett trick för att hålla tankarna sysselsatta. Hon tog bokstäverna i de ord som fångade hennes blick. Och så försökte hon se hur många nya ord hon kunde bilda av dem. Ordet bensin gav till exempel ben, sin, sen, bi. Och mode gav de, dem, mo och om. Och det fanns massor av skyltar på väg ut ur stan. De passerade affischplank, gigantiska affärer, parkeringsplatser och ballonger med reareklam uppe på taken. Det där var de inledande styckena i en novell som heter Dimensioner. Ur en samling som heter Sara Allt för mycket lycka. Sara. En kvinna befinner sig på motorvägen. Hon är på väg till en anstalt för att besöka en man. Mannen är far till hennes tre barn och han har några månader tidigare tagit livet av barnen. Doree liknar många av de andra kvinnor som färdas genom Alice Munros stora, ensamma, nordamerikanska landskap. Kanske skulle man kunna säga att de har en särskild sorts barnslighet över sig. Eller en särskild sorts skärpa och intelligens och djärvhet. De är uppriktiga och nakna och nästan overkligt ödmjuka inför döden och livets hårda villkor. Varför åker hon dit? Varför besöker hon mannen som har dödat hennes barn? Hon besöker honom kanske för att han är den enda människan på jorden som minns dem.
för att han är den enda som kan hjälpa henne att komma ihåg det som var. Den man som har dödat hennes barn är också den enda möjligheten att nå fram till dem. Det vill säga, kärleken till barnen är större än brottet han har begått mot henne. Kanske besöker hon honom också för att brottet är ett straff i sig själv, som Strindberg skriver. Och för att vi är bundna livet ut till den som en gång har skadat oss. Lloyd, hennes man eller före detta man, han har sagt till henne att han har sett barnen i en dröm. Att han har kontakt med dem och att de befinner sig i en egen dimension. Att de är lyckliga nu. Han säger, jag frågade dem vem som tar hand om dem nu och de bara skrattade åt mig och sa något i stil med att de tar hand om sig själva. Och aldrig har det skrivits vackrare med den där kombinationen av det milda och nådlösa som hon har, Alice Munro, om den enorma sårbarhet det innebär att få barn tillsammans med en annan människa. Om hur en mammas öde för alltid är sammanvävt med den andra föräldern. Över meningsskiljaktigheter, över kärlekens slut, över besinningslöst hat. Det finns bara en enda människa på jorden som ser dina barn som du kan se dem. Och det är han. Det brukar sägas att Alice Munro skriver enkelt, eller skenbart enkelt. Men ibland kanske vi förväxlar enkelhet med genomsläpplighet eller transparens. Jag tänker att det snarare är just en sällsynt klarhet som präglar hennes texter. En sorts exceptionell genomskinlighet. Och att det är den som skapar den där lätta, flygande, förhöjda känslan. Som en fjäder som faller långsamt genom universum. Jag har en känsla av att hennes text aldrig döljer någonting. Att den alltid avslöjar allting som den vet. Och att det just därför öppnar sig nya avgrunder och världar inom den och inom läsaren. En förnimmelse av oändlighet. Och det finns någonting i karaktärernas lakoniska sätt att möta sina öden som också liknar Alice Munros eget sätt att prata om sitt skrivande. Kanske är det humorn och krassheten, en fullständig avsaknad av lögner och självbedrägerier. Att skriva är möjligen en gåva, men det är också någonting som vem som helst kan göra om de bara arbetar tillräckligt hårt, som Munro själv kanske skulle säga. Och kanske blir motsagd. Och att skriva verkar i hennes fall vara att skissa på en jättelik karta över Nordamerika. En karta över förluster och drömmar. En karta över människor som springer tills de faller och sen reser sig igen. Den här novellen som Ingela läste slutar i snö. En dag när Doree är på väg för att besöka honom på anstalten stannar bussen eftersom en pojke har slungats ur en lastbil. Och nu ligger han i snön. Och han är alldeles ung, nästan ett barn bara. Doree böjer sig ner över honom för att ge honom konstgjord andning. Och för ett ögonblick är det som att hennes egen andning också har blivit dyrbar. Det är den smärtsamma plikten att andas, att leva vidare, att inte ge upp. Hon mindes någonting som hon hade fått lära sig. Första hjälpen. Det var Lloyd som hade sagt det för den händelse att något av barnen råkade ut för en olycka och han inte var där. Det friska i människan löper alldeles in till det sjuka. Två källor eller ådror omöjliga att skilja från varandra. Sammantvinnade lika hjälplöst som Doree och Lloyd genom de döda barnen. Det är det friska i Lloyd som har lärt henne första hjälpen. Och alldeles intill denna friska, klara, beskyddande källa finns det deformerade och mörka. Och kanske befinner sig all stor litteratur alltid alldeles intill den där oändligt tunna hinnan inom oss som skiljer omsorg från grymhet och en pappa från en mördare. Jag sa inte förlåta, det skulle jag aldrig säga. Jag skulle aldrig förlåta, säger Doree till sig själv. Hon tänker bara träffa honom för att få höra någonting mer om barnen. Och för att hon inte kan utesluta att det groteska han har gjort inte skulle ha gett honom övernaturliga förmågor. Som att komma i kontakt med dem. Jag skulle aldrig förlåta. Och mot slutet av sitt långa, långa författarskap skriver Alice Munro. Det är ur de sista fragmenten. De där halvt självbiografiska i Brinnande livet.
Vi säger om vissa saker att de inte kan förlåtas. Eller att vi aldrig kommer att förlåta oss själva. Men det gör vi. Vi gör det ständigt. Tack. Den samtida novellkonstens mästare. Det är sällan ordet mästare förekommer i motiveringen för ett Nobelpris. Men den här gången kändes det befogat. Alice Munro är en fullbordare. En konservativ förnyare som berikar den realistiska novellens tradition genom att finslipa dess verkningsmedel snarare än genom formexperiment och normbrott. Man kan jämföra med 1933 års Nobelpristagare, ryssen Ivan Bunin, en av de få novellisterna före Munro i pristagarlistan, tidigare ansedd som en efterklangsfigur, men idag beskriven som den författare som förde den ryska realismen till det sista stadium kännetecknad av motivisk förtätning och verkningsfull förkortning. Jag tror att Munro kommer att tillerkännas en liknande plats i den engelskspråkiga prosalitteraturen. Alice Munro är inte moralist utan observatör. Ingenting av det som människor tar sig för ter sig egentligen självklart för henne. Hos sina gestalter får hon fram en känsla av förvåning över det som händer dem. Det är det slags outrotliga häpenhet som Leopardi fångade med följande ord: det mest oväntade för en människa som träder ut i livet, och ofta även för någon som redan har åldrats där, är att finna att världen är just som den har framställts och som hon redan i teorin vet och tror att den är beskaffad. Människan är bestört att i sitt eget fall finna den allmänna regeln bekräftad. Munros berättelse säger att ingen slipper undan, att de mänskliga villkoren hinner upp även den mest snabbfotade i flykten. Hon är på det viset en grym författare, grymmare än alla leverantörer av litterärt våld och diktade fasor. Hon är en författare som får oss att bli lite mer vuxna när vi läser henne. Hennes noveller handlar inte sällan om människor som anländer till främmande platser efter att ha lämnat ett nederlag bakom sig. Det är utgångspunkten i Dulse. Titeln är det engelska namnet på rödsalat, det vill säga rödalgen Palmaria palmata. Novellen berättar om en 45-årig kvinna vid namn Lydia och den förändring hon är i färd med att genomgå. Det handlar om att inte längre finna sig själv intressant. Att inte längre vänta sig någon underbar förvandling av framtiden. Det där sällan erkända steget från att vara spännande bekantskap till att vara svår att minnas, som nästan alla tar i tysthet mitt i livet. Doris Lessing gjorde en hel roman av samma motiv. Sommaren före mörkret. Munro nöjer sig med 30 sidor. Vi möter hennes huvudperson i novellens inledning när hon trevande orientera sig i sin nya belägenhet. I slutet av sommaren tog Lydia en båt till en ö utanför New Brunswicks sydkust där hon tänkte övernatta. Hon hade några få dagar kvar innan hon måste vara tillbaka i Ontario. Hon arbetade som redaktör på ett förlag i Toronto. Hon var också poet. Men det var något som hon aldrig anspelade på, såvida folk inte redan kände till det. Under de senaste 18 månaderna hade hon levt ihop med en man i Kingston. Efter vad hon förstod var det slut nu. Hon hade lagt märke till något om sig själv under den här resan till kustprovinserna. Det var att folk inte längre var så intresserade av att lära känna henne. Det var inte det att hon hade väckt ett enormt uppseende förr, men det hade alltid funnits något som hon kunde förlita sig på. Hon var 45,
och hade varit skild i 9 år. Hennes 2 barn hade börjat leva sina egna liv, även om det fortfarande förekom förvirring och reträtter. Hon hade inte blivit tjockare eller smalare. Hennes utseende hade inte förändrats till det sämre på något oroväckande sätt. Men faktum var att hon hade upphört att vara en viss typ av kvinna och hade blivit en annan. Och det hade hon lagt märke till under den här resan. Hon blev inte förvånad. För när det här inträffade befann hon sig i ett nytt, besynnerligt tillstånd. Hon gjorde ansträngningar, den ena efter den andra. Hon placerade små klossar ovanpå varandra och var nöjd när hon lyckades. Ibland gick hon nästan inte i land med det. Andra dagar blev hon upplivad av själva avsiktligheten och det skenbart slumpmässiga i vad hon gjorde, i hennes levnadssätt. Det är svårt att tänka sig en anspråkslösare, knappare utstofferad exposition. Den chock som har brutit sönder huvudpersonens existens sparar Monroe till senare. Till en början invaggar hon läsaren i ett bedrägligt lugn med avledande rörelser. Vi följer med till ett billigt pensionat på Kanadas östkust där Lydia lite planlöst försöker finna en ny början. Hon lär känna en brokig skara människor, en pensionatsvärdinna. En äldre herre med kultiskt intresse för en död författarinna. Några kabelläggare. Personerna i Monroes noveller är sådana som aldrig skulle få sitt namn i tidningen om de inte blev rånmördade eller vann högsta vinsten. De är skamligt vanliga, men man känner samtidigt att var och en av dem bara finns i ett exemplar. Man skulle kunna säga att mänskligheten enligt Monroe till 100% består av original. Längre fram i berättelsen kommer tillbakablickarna på Lydias kärleksförhållande med Duncan, den där mannen i Kingston som nämndes på novellens första sida. En man inför vilken hon gett upp all stolthet och allt förnuft. Det är en sakkunnig skildring av ett erotiskt underläge. Lydia ger Duncan makten över sig själv och klagar sen på att han använder den. Innerst inne vill hon besegra honom och slita ur honom hemligheten med hans suveränitet, vilket inte kan sluta på något annat sätt än att han tröttnar på henne. De 3 kabelarbetarna på pensionatet spelar rollen av sista frestelse för Lydia, men hon känner att tiden för äventyr är förbi. Det som återstår till slut för novellens sargade hjältinna är att fortsätta existera dag för dag. Med tacksamhet för varje liten gest av godhet som kommer i hennes väg. En gåva av en påse rödsalat är den anspråkslösa symbolen för det. Vi visste att livet är så. Och nu har Monroe fått oss att tro på det. Låt oss lyssna till den mästerligt återhållna skildringen av själva sammanbrottet när Lydia förstår att hon blivit dumpad. Ett sammanbrott vars vidd framträder i perifera detaljer som när man läser känns i kroppen mera sönderkramande än de dömdas plågor i Divina Komedia. Efter Lydias sista försök att ringa Duncan, den man som hon hade bott tillsammans med i Kingston, hade hon promenerat längs gatan i Toronto och hela tiden vetat att hon måste gå till banken, måste köpa lite mat, måste stiga på tunnelbanetåget. Hon måste komma ihåg riktningar och i vilken ordning hon skulle göra saker. Öppna checkhäftet, röra sig framåt när det blev hennes tur i kön, välja en viss sorts bröd framför en annan. Stoppa poletten i springan. De här handlingarna verkade vara de svåraste hon någonsin utfört.
Hon hade enormt svårt att läsa namnen på tunnelbanestationerna och att stiga av vid rätt station så att hon kunde bege sig till våningen där hon bodde. Hon skulle inte haft lätt att beskriva den här svårigheten. Hon visste mycket väl vilken station som var den rätta. Hon visste vilken station den kom efter. Hon visste var hon befann sig. Men hon kunde inte se något samband mellan sig själv och företeelserna runt omkring. Så att handlingar som att resa sig upp och lämna vagnen, gå upp för trappan, gå längs gatan, alltihop tycktes innebära en bizarr ansträngning. Hon tänkte efteråt att hon hade skurit ihop, som man säger om motorer. Till och med medan det här inträffade såg hon en bild av sig själv. Hon såg sig själv ungefär som en äggkartong, ihålig i ryggen. När hon kom in i våningen satte hon sig på en stol i hallen. Hon satt i ungefär en timme. Gick sen till badrummet, klädde av sig, satte på sig nattlinnet och kröp ner i sängen. I sängen kände hon triumf och lättnad över att hon hade klarat alla svårigheterna och lyckats ta sig till rätt ställe och över att inte längre behöva komma ihåg något. Hon hade inte alls lust att begå självmord. Hon skulle inte ha klarat av redskapen eller hjälpmedlen. Hon skulle inte ens ha kunnat räkna ut vilka hon borde använda. Det förvånade henne att hon lyckats köpa brödet och osten som nu låg på golvet i hallen. Hur hade hon tänkt sig att hon skulle kunna tugga och svälja dem? Att citera hos Alin Munro är inte lätt. Hon lägger inte sin själ i smarta aforistiska formuleringar eller glansfulla prosalyriska uppvisningspartier. Det finns inga nyckelpassager i hennes texter, inget facit. Tålmodigt flyttar hon fram sina pjäser till den gräns där hon har vunnit partiet. Hon tar sig tid också med bipersonen och har sagt att det kräver särskilda ansträngningar när man skriver och se till att man har gett alla figurer i berättelsen den chans de förtjänar. Hennes berättande kännetecknas av en opartiskhet som är sällsynt i den samtida litteraturen, där författare och läsare nästan alltid sluter upp bakom någon gestalt som är rätt och inte fel. Munro dömer inte heller mellan män och kvinnor, utan visar till exempel hur det finns en aggression på botten av attraktionen och hur den kan slå om i självutplåning när önskan att bli älskad tar över från önskan att själv älska och njuta. Just det är kvinnan i Dals ett exempel på. Och ändå varken ömkar eller förebrår vi henne, utan fylls av ett egendomligt lugn, därför att bilden är så sann.